någonting som var praktiskt och även något man får vara ute och vara inne. Och så gillar jag att vara den som bestämmer och få leda lite. Det är nog att vi får alltså, komma ut i verkligheten, att man verkligen får prova sina kunskaper och känna att där du lär dig, där kommer du kunna använda sen i framtiden.